Välkommen till Simpo kyrka för bön och musik. Välkommen också ni som tittar senare in på den här bönestunden via video. Vi beklagar en gång att det blev lite tekniska problem. Men att vi får bara hoppas att vi får det att fungera så här istället. Nu under pandemin så har vi också måste tänka om fler gånger, så vi är ganska bra på det nu. Jag har sett fram emot den här tillställningen, så jag vill inte avboka den här bönestunden här och göra en normal bönepromenad, för att det var viktigt för mig att få se er och viktigt att få dela musik med er. Men ni har kanske promenerat hit och kanske inte ta en promenad efteråt. Men nu får vi alla fast till oss tillsammans i bön och musik. Idag så har vi med oss diakonissan Karin Åstrand, kantor Camilla Wikstedt Rönnåka och vår bekanta vän Sinikka Stöckel. Och streamingen skulle ha skött Laura och Mikael, men de får vi sen fixa den här videon istället. Vi börjar med samma 8:20 och ni får gärna sjunga med. Thank you.
Ja huomenna meistä tehdään saattaa selvän pohjan Annina Vöölön, eli Liikstans pedagogi Vöölön stil. Vi börjar med en stavle som unga Hylla Herren hela världen. Tjena Herren med. Trä fram inför honom med jubel. Besinna att Herren är god. Han har gjort oss och vi är hans. Hans folk får en i hans ord. Gå in genom hans portar med tacksägelse. Kom till hans förgårdar med lovsång. Tacka honom, prisa hans namn, ty Herren är god. Evigt vara hans nåd. Från släkte till släkte hans trofasthet. Vi ber. Kristus, du lever i mig. Din ande bor i mig och jag i dig. När jag vaknar på morgonen väntar du på mig. När jag lägger mig om kvällen är du kvar hos mig. Du känner mig bättre än jag känner mig själv. Jag prisar dig, min helige Herre, min mäktige Konung, min trofaste vän. Amen. Men nu är det från Psaltaren 25. Herre, min syndes ord, förlåt den ditt namn till ära. Var och en som fruktar Herre får veta vilken väg han ska välja. Själv får han leva i hov, och hans barn ska ta landet i ära. Det som fruktar Herren blir hans förtrogna. Hans förbund ska ge dig insikt. Min blick är ständigt fäst på Herren. Det är han som löser det ord ur snaran. Vänd dig till mig, var Herren. Du är ensam
betryggt. Lindra mitt hjärtas våga, för mig Gud på mitt tron. Tänk på mitt lidande och mitt betryck och förlåt mig alla mina synder. Därför kastar jag all min sorg på dig. Allt som tynger min själ lägger jag i din famn. Du sörjer för mig, du tröstar mig och hör mig. Du leder mig ända fram. Tack att jag får vara buren av din godhet, förlåten i din nåd. Omsluten av din kärlek. Amen. I första Petrus brevet, 5 vers 7 står: kasta alla era bekymmer på honom, för han har omsorg om er. Tack Herre Jesus Kristus att vi kan lämna alla våra bördor på dig. Inget är för litet, inget är för stort för dig att ta hand om. Vi kan inte chockera dig med något, för du har sett. I psalm 10, vers 17 står det: Herre, du hör den nödställdas vädjan, du stryker deras hjärtan, du lyssnar noga till dem. Tack Herre Jesus Kristus för att du hör vår suckan, våra viskningar, du ser oss, våra hjärtan, våra tankar.
Herre, sänd din tröstande ande till hela familjen som oroar sig över situationen. Styrk dem alla och bär dem alla. Fyll dem med en gudomlig lugn och tillit att allting kommer att ordnas. Hjälp och led alla läkare samt sjukskötare som sköter om den sjuka. Herre, du är den högste överläkaren. Vi litar på dig och lämnar den sjuka i dina händer. Tack att du hör vår bön. Vi ber för alla familjer var det har konstaterats coronasmittor. Herre, låt sjukan komma mitt undan. Herre, låt ditt beskydd komma över den i familjen som fortfarande är symptomfria. Herre, du är vårt beskydd. För nöd bevarar du oss med frälsningens jubel omger du oss. Tack.
att du hör vår bön. Kristus, vår vän, du tjänar oss in och ut. Tack att vi har en så god vän i dig. Du upprättar, du stöder och styrkar och du berikar oss. Herre, hjälp oss att släppa taget av all oro. Hjälp oss att överlämna allt till dig. Vi behöver inte oroa oss för morgondagen. Den ska själv vi får lämna våra kära, vårt förflutna i dina händer. Hjälp att lämna gårdagen till gårdagen och hålla blicken fast i dig. Hålla i ditt ord att allting är rätt. Tack att du hör vår bön. Du som vill mitt liv, känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka, det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag dig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet. Du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Vi ber om Herrens välsignelse tillsammans. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Så avslutar vi denna bönestunden med att lyssna på en sång. Thank you.